Hej, då var det dags att brygga nytt. Ja, det sa jag också. Välkommen till hembryggning för alla förresten. Idag ska vi brygga nytt, som sagt. Och idag ska vi brygga ett vitt vin. Detta är ju det absolut enklaste ni kan göra hemma. Sen om det är rött eller vitt eller rosé, det spelar ingen roll. Men det här är ju det absolut enklaste sättet att komma igång och brygga hemma. Det är ju att man köper en sån här dunk med ett druvextrakt i. Och den här då tappar man sedan på jäskärl. Och så fyller vi på med vatten och så jäst. Så är vi färdiga för första dagen då. Det här kommer ta ungefär en kvart. Om man inte spelar in video kanske. Men, och pratar massa skit samtidigt. Men jag har gjort detta förut. Det tar ju 10 minuter, en kvart högst. Otroligt smidigt och otroligt gott blir det också. Såklart beroende på vilken typ eller hur mycket man kostar på sig när man köper den här. Detta är första gången jag brygger en sån här fin dunk. Jag har förut bryggt en som kostade, tror jag, 129 kronor. Denna tror jag kostade 300 eller 400 spänn kanske. Så att det är ett ganska stort steg uppåt. Det är en Chardonnay då, så vi ska brygga idag. Och när man köper då en sån här dunk, i alla fall där jag handlar, så får man med sig lite saker då. Det första då som vi behöver idag, och som egentligen är det enda som är nödvändigt, om man nu ska vara helt liksom krass, så är det ju vitvinsjäst. En jäst som jäser ut sockret i den här dunken till alkohol. Och där skulle man egentligen kunna stanna då. Sen så är det ju så här. Man kan ju låta vinet jäsa torrt. Och med det innebär det ju att i den här dunken så har vi massa socker i. Och jästen konverterar ju sockret till alkohol och kolsyra. Och beroende på då hur mycket socker som gästen äter upp. Vissa gillar ju lite sötare viner, och som jag gillar ju väldigt torra viner. Men om man då skulle vilja ha ett lite sötare vin, då måste man ju sätta stopp för gästen på något sätt. Nu får det vara nog liksom. Och då tillsätter man kaliumsorbat, vilket är ett vanligt ämne som finns i drycker och sånt man köper i affären. E202 heter det då. Om ni tittar på innehållsförteckningen. Sen så har vi då vinsvavel också, som hjälper till att förhindra oxidering och gör finare färg på vinerna och sådär. Sen har vi då också, det är ju kanske extra viktigt eller extra kul när det är ett vitt vin, att det är klart och fint också. Jag tycker att det spelar mindre roll på rött vin, men det kanske bara jag. Men i alla fall, här har vi klarningsmedel då också, som tillsätts när vi är färdiga med allt det här efter det har jäst i 2 veckor ungefär. Så det är väl slutsnackat om det. Vad man får med sig. Så jag tänker att vi kör väl igång och brygger helt enkelt. Jag har här borta på diskbänken har jag en jäsink som jag har desinficerat och samma sak med locket. Det är väldigt bra att ha flera jäsinkar. Dels för att man brygger ofta flera saker samtidigt, i alla fall om man är som mig. Men sen så har man även en sån här ink där man kan hälla i desinficeringsmedel och ha alla sina grejer i. Så att jäsröret och sånt, mätröret och hydrometer och allt sånt ligger där. Så vi ska testa lite sen vad vi kan få ut för alkoholhalt på det här. Men nu kör vi igång tycker jag. Jag hämtar mina grejer. Och vi ska se lite om ni, hur mycket ni ser nu utav det här. Men ni borde se hela hinken och allting. Men vet du vad ni ska göra först? Först ska vi blötlägga gästen. Det brukar vi göra utan att det står i instruktionerna faktiskt. Men i de här instruktionerna stod det att vi skulle göra det. Så jag tror det är bäst att göra det.
Vi häller upp gästen i en mugg med ljummet vatten. Och så får den gotta till sig där och börja aktivera sig innan vi häller i hinken sen. Det får ju inte vara varmare än 37 grader stod det i instruktionerna. Så. Ställer vi bort den så får det gosa till sig under tiden som vi fyller på med extraktet och vattnet då. Det är ju ganska tjockt det här då för att det är mycket socker i. Och det är ju lite som en tunn sirap. Det går ju riktigt bra idag. Jag brukar alltid spilla annars och hälla för snabbt. Så där typ. Så då har vi då, ska vi skölja ur den där dunken och så ska vi fylla upp till ungefär 22 liter ungefär. Så, då har vi fyllt på med vatten här då. Och vi kom upp till 23 liter som vi lovade. Vi ska bara blanda om här så att det inte ligger någonting i botten och är koncentrerat i botten då. Så att vi kör lite runt här full fart. Det luktar ju fantastiskt gott faktiskt. Väldigt fruktigt och fint. Vad vi ska göra nu då är att vi tar ett hydrometervärde för att jag vill gärna veta hur starkt det kommer bli. Att ta hydrometervärde är också väldigt bra i slutet av jäsningen. Man ser ju om det har jäst ut eller inte, om det har jäst ut helt torrt. Eller om man vill ha det lite sötare så kan man också titta på hydrometern och se exakt hur sött vinet är. Och det kan man ju då även memorera, skriva ner såklart och även när man gör sitt nästa vin så vet man exakt var man ska stanna någonstans. Så. Här har vi då hydrometern. Ska vi fylla på vin här i. Och då funkar det ju så här då att beroende på hur långt ner den här hydrometern sjunker då, ju högre sockerhalt desto högre uppflyter den då. Och då ser man här att vi har ett värde på 1,080. Då kan vi räkna ut då genom en formel hur starkt det här kan bli om det jäser helt ut då. Jag lägger formeln här under så ser ni. Då kommer det bli 10,8% om det ger sig helt torrt då. Jag tycker det är ganska lagom faktiskt för att vitt vin är ju gott på sommar. Och när vi spelar in den här videon nu så är det 1 juni. Den 1 juli då. Jag går på semester den 30 juni. Så det blir perfekt. Jag tycker om lite starkare viner men ett sommarvin som man kommer tycka är väldigt gott förhoppningsvis. Vill man dricka lite mer utav så att det här tror jag blir perfekt på 10%. Så vi kör tillbaka detta igen. Vi har ju desinficerat allting från början så att här går ingenting till spillo. Tillbaks.
undvikt. Här har vi då resten då som har fått stå i en stund. Ja, det är inte jättemycket att se på. Det ser ut som vanlig, vet ni, blötlagt vanlig gäst, brödgäst eller brödtorrgäst. Så att då slår vi på det här då. Så blandar vi om allting igen. Gästen kommer ner. Och det enda som vi har kvar att göra nu då, det är att vi ska ha ett jäsrör. Ett lock förstås, först. Ett jäsrör och en liten gummipropp att sätta på. Så där. Den är också bra att ha, för att nu är det ju sommar och nu börjar det komma flugor. Vi som bor på landet har ju ganska gott om flugor här faktiskt. Så att det var det. Jag vet inte hur lång tid det tog. Ni får kolla på video. Jag kommer inte klippa det här alls för mycket. Jag kommer väl snabbsola när vi kör vattnet. Men annars så, ja, jag tror inte det tog mer än 10 minuter faktiskt. Så ett otroligt enkelt sätt att komma igång och brygga hemma. Och sjukt lätt. Och det blir ju väldigt gott också. Som jag brukar säga, jag känner ingen skillnad på den här typen av viner som jag har bryggt förut jämfört med de som man köper på bolaget. Och det är ju dumt att sponsra staten för mycket, tycker jag. Och det är ju kul också, såklart. Ännu bättre. Så vi ses väl i denna playlisten då. Det här kommer bli playlist nummer 8. Så vill ni se några andra videos i framtiden, kanske om ett år eller någonting när det här är helt färdigt, så går ni in på kanalen, tittar upp under playlists, kolla på playlist nummer 8. Så kommer ni se de resterande avsnitten. Det är ju även så att jag lägger nästkommande avsnitt när det är färdigt. Ligger alltid till höger här uppe. Det blir ju för vänster, till vänster för er, antar jag. Jag vet inte. Skitsamma. Nästa avsnitt ligger alltså alltid i slutet av videon. Så vi ses väl om ett par veckor igen. Ha det gått så länge.